Hvað segir þú með það gröypina bæði tjökkvinnun og mannun og teitu dæðan 3-0, altså, ég gíti mér til að höfða nokk svo gott akkur nú. Já, það en góð kjensla nú að það líjótt að standa sem það mest í fyrjun og jú, það en góð kjensla, svo mest man það að venningarna kannski og all tóið, við brúkum öll eitthvað tóið på þetta, svo það ekki færd spillis. Nu är det nästa år så lösa tivir att Elias som utvilja vinna och utfärja jakstra och till skulle välja nog sån ägg. Till det var bäge stejpa gudla välja och färgmöstra gudla välja. Tja bäge kvinnan och mannen. Är det nog som är nästa år vi är misslyckas till över. Vi är det lycka gåver nästa år. Bättre. Det råknar vi. Nej, jag vet inte. Det var inte prat vi om hoppen och sen så är det upp nästa år. Men det är alltid att det är så med en alltid som vi är. Det här är det här västra valen som är att man unga och spelar någon. Tar gäng i skolan, jag grädde dem och tar i mer så är han det. Det är ganska, där unga kommer att spela mer nästa år, så har det här mer färgsta för att göra. Ja, och nu är det bara en god varsla efter kväll kan också vara, så är Arre folk kommer. Ja, det är visst inte om vi är näka god. En annan för hjärtat, lukk och genomfackvart. Tack för det, Ingmar.